morgon, Thomas. God morgon. Vilken fantastisk låt det här var. Tack så mycket. Du är ju en ordens mästare på något sätt. Ja. Men hur mycket har du egentligen, jag sa ju det innan i tidigare morse, att du är gammal journalist också och har skrivit mycket. Hur mycket har du haft hjälp av ditt förra yrke, om man säger så, vad det gäller låtsnickeri och texter och sådär? Det är svårt att svara på. Jag började skriva låtar när jag var 8. Ja. Så att jag har ju hållit på med det länge. Ja. Du, det är ju 20 år sedan då debuten. Hur känns det? 20 år, det är en lång tid alltså. Ja, jag vet inte riktigt vad som hände. Det är en lång tid, ja. Det är det. Och varenda gång jag släppte en skiva så har jag varit här på Nyhetsmorgon. Mm. Och det är vi ju väldigt glada för, ska du veta. Bengt och Malou 98, första gången. Ja. Har du hängt med mig några skivsläpp också, kan vi säga. Så att, men du, alltså, du slog ju inte direkt igenom över en natt så där med dunder och brak. Alltså, hur har det påverkat dig att du har liksom tagit en bit i sänder på något sätt under de här 20 åren? Jag har hållits på en liten sträng diet. Jag har varit lite hungrig hela tiden. Jag har aldrig fått allting på ett bräde. Och det har nog gjort mig... jag har aldrig liksom kunnat luta mig tillbaka och känna shit, jag är i mål. Nej. Fan vad bra jag är. Utan jag har alltid känt så här att jag måste göra en svinbra platta. Jag måste anstränga mig väldigt mycket för att de ska liksom, för att nu ska de förstå. Mm. Och det har nog varit ganska bra när jag ser tillbaka. Att jag har inte slarvat och jag har jobbat hårt. Och en annan sak som är bra med att inte få en låt som bara sticker iväg så här, det är att min publik har en relation till många låtar. Mm. Att det finns så många exempel, det vet ju du som kan musik, att det finns många exempel på när en låt blir större än artisten. Ja. Det kan jag förstå hur du resonerar där. Men hur då, om man då tänker på, du var ju med i ett stort folkligt sammanhang i höstas, då med Så mycket bättre. Hur har det påverkat liksom den här resan att slå igenom stort och brett och så då? Ja, att vi har sålt mer konsertbiljetter till turnén som börjar på torsdag. Mm. Att det är fler som streamar mina låtar. Och, ja, det märks tydligt alltså. Ja, absolut. Mm. Så var är du någonstans på den där skalan nu då? Du sa att du alltid fått kämpa lite extra. Har du något i mål på något sätt? Eller har du Nej, så ser jag inte. Att sälja ut Cirkus i Stockholm är lite att gå i mål. Det är det närmaste att gå i mål för mig. För det har varit en dröm. Mm. För du har väl precis som jag, du har också varit på Cirkus och sett en annan fin konsert genom åren. Cirkus på Djurgården i Stockholm. Så att, Och där ska du själv stå snart på scen. Härligt, det är bara att gratulera, Thomas. Men du, låtarna du har spelat idag, Hej på dig döden, Avsändare okänd. Framförallt Avsändare okänd vet jag betyder extra mycket för dig. Det handlar om tacksamhet lite grann. Är vi dåliga på att känna tacksamhet? Jag tror att missnöjet är en djupare brunn att ösa ur, så att säga. Man får träna sig lite mer för att man måste påminna sig själv om vad man har. Mm. Så att på det sättet är det kanske svårare. Men jag tror också att den där låten handlar ju om det, att liksom den här tacksamheten som kan komma över ganska enkla saker som ens barn, att bara en sommarkväll i Sverige, eller att man har fått hålla på i 20 år som artist så här, och att inte då riktigt veta vem man ska tacka liksom. Vem tackar du då? Jag vet inte riktigt. Den frågan ställer jag i låten. Jag gör väl som arga. Jag tackar livet. Ja, men jag har kommit fram till att det viktigaste är inte vem man tackar, utan att man tackar. Därför att jag märker vad det gör med mig när jag bara sådär, innan jag går på scen, typ tackar för att jag får göra det här en kväll till. Mm. Och så. Jag märker att jag fokusera bort från det där numerära tänkandet. Hur många är det i lokalen? Mm. Vad kommer recensionerna bli? Hur kommer det sälja? Och liksom ställer in mig på det som är positivt. Mm. Så man behöver inte tro på något för att vara tacksam? Nej, det tycker inte jag. Alltså, jag tycker att det är en kraftfull psykologisk effekt i att bara säga tack. Mm. Du var inne på dina lyssnare här. Hur väl känner du dem? Om man går in och kollar på dina sociala konton och sådär på Instagram och så känns det som att många har ju en nära relation till det. Alltså inte känner dig så, men det känns som att du betyder mycket för dem, tycker jag. Flera arrangörer har sagt att
när folk ringer och ska köpa biljetter så refererar de till mig som till Thomas. Har ni biljetter till Thomas med förnamn? Att de har reagerat på det. Det gör mig väldigt glad att det är så. Ja. Vad tror du det beror på då? Är du extra, alltså är du väldigt så där öppen mot dina fans eller hur? Jag vet inte, jag tror att jag är det i mina låtar. Mm. Jag är extremt öppen i mina låtar med mina tillkortakommanden och med alltså jag tror att det är det. Att låtarna kanske kan möta människor i så här stunder av sorg och förlust och så här. Mm. Jag tänkte bara återvända lite kort igen då till Så mycket bättre. Det var ju tydligt att du och Kiki tycker jag fan varandra på ett fint sätt. Men även tycker jag du och Uno Svenningsson som hade en, har en liknande bakgrund kan man väl säga ur frikyrkliga perspektiv. Och så. Men du berättade också att en av dina första popkonserter var när du kollade på fredag, kommer jag ihåg. Ja. Och så delade ni scen i programmet och sådär. Och har era band stärkts efter detta också? Ja, det har de verkligen. Ja. Vi har kontakt och vi, faktum är att efter 11 dagar då när man kom hem till Stockholm så, och man, det var helt slut, så var det ändå så att vi tog en taxi, jag, han och Erik Sade till en restaurang i Stockholm och satt oss och käkade och pratade i 3 timmar. Så att man kom nära varandra under den där dryga veckan. Mm. Och Kiki Danielsson också då? Ja, henne har vi också kontakt med förstås. Ja, det var väl ett kul äventyr antar jag. Ja, det var det. Ja. Nu ska du ut på ett till då, dock inget tv-program tror jag inte, utan en turné det handlar om. Det är premiär på torsdag. Premiär på Jönköpings konserthus på torsdag. Mm. Hur mycket blandar du ger du av de här 20 åren? Mycket. Alltså, jag har ju många. Det börjar bli svårt att välja låtar nu till. Jag vill ju spela låtar från nya skivan och från Så mycket bättre, och, men även äldre. Äldre låtar så. Mm. Men det tycker jag vi har fått ihop ett bra sätt. Ja, som jag sa innan, snyggt omslag. Ja. Det ska det vara på en vinylplatta tycker jag. Det har du lyckats med. Tack. Det är Frans Enmark som har gjort det. Jättefint. Ja. Du, jättekul att du var här idag, Thomas. Tack och lycka till nu. Och vill ni lyssna på låtarna igen som Thomas körde den här morgonen så finns de ju på TV4 Play. Och så finns de också på vår Facebook-sida. Så det är så. Tack.